Felhörning. Tuta, människa, tuta. Sluta, människa. Ligger du på fem? Jag säger en replik i föreställningen. Ligger du på fem? Ligger du på fem? Han är inte fem. In today's episode, how do you know into mama's today is another two-day show. So join me. See you soon. Oh, see you in the next clip. By the way, today for the first time I'm wearing this cap that I bought in London that says, does anyone still wear a hat? Company. Ooh. So there's a meeting on stage. Simon, ska du säga någonting på mötet? Mycket viktiga saker. Typ? Hej. Bra. Vad ska vi göra, Christian? Jag ska ligga på sängen när den fylls upp med luft. Varsågod, ta plats. Jag känner mig som en trolleribrutta. Okej, bra. Ligger du bekvämt? Ja. Bra. Ja. Things are happening at the theater. Madness ensues. You are the wind beneath my wind. Did I ever tell you? Jag tror att du har en väldigt tung rumpa, är det inte så? Ja, det måste passa. Nu kommer du. Mina damer här, Christian kommer! Det är sant, alltså du väger knappt någonting. The first show of a two-show day is about to begin. The actors in the minor roles are getting dressed. Trying to get dressed. They look like they're dressing at least. Thank you.
So I've been having sort of fun, because the Swedish word for choir is kören, and the Swedish name called Karin is Karen, I guess. So I exchanged them in my mind, and I had, because this musical is about a choir, a chor. I know it doesn't sound like fun exchanging one word for the other in your mind, but it is. Christian, yeah. Sätt dig här i stolen och så berättar du lite som att du vore i tv om att vi har haft en paus och att vi snart har en andra föreställning. Ni förstår ni alla tittar att vi har just haft paus. Vi har suttit här till mat, kollat på lite RuPaul's Drag Race. Och nu har vi dubbat klart och är redo för en ny föreställning. Det är jättebra. Du ska få bli så här programledare, tror jag, här. Vad ska det heta? Ja. Christians kryss? Nej. Christians... Det kommer komma ett läckert namn här under. The second show of the day is about to start. And I'm here with Clara. Clara, how are you? I'm fine, thank you. I'm very fine. Do you think I'm really funny? No, jag säger en replik i föreställningen, så ska du säga vad den korrekta repliken är. Han är döende, hans jacka är helt utsliten. Den finns inte. Vilket ord är fel då? Jacka. Vad ska det vara? Hjärta. Felhörning. Tuta, människa. Tuta. Sluta, människa. Sluta. Felhört. Är du så glad? Är du som jag? Bra. Med Hedenfeldt. Hej och välkommen tillbaka. Nu är det paus. Men det slutar. Med Hedenfeldt. Hej och välkommen tillbaka. Nu har vi kört första akten och nu är det faktiskt paus. Så nu ska vi sitta här och ta det lugnt. Zoomar jag ut så här från en kopp, kanske så här intressant. Så här. En kopp kaffe. Ja. Och så lite så här pling-plong musik. Pling-plong, sjung något. Annika, du vill visa att du kan jonglera. Vänta, vi måste tända så att det blir bättre ljus här. Annika kan inte jonglera. Annika kan. Nej, Flore ska ha fått tre bollar här. Yep. Flore kan inte jonglera. Men nu ska jag skämma ut mig för dig. Yep. Nu är det slut. Nej, titta, det går inte. Jo, men du. Nu med. Det gick ju flera gånger! Ja! Felhörning. Vad menade Steve? Felhörning? Dagens felhörning. Vad menade Stig? Vad menade Stig? Vad menade Steve? Steve? McQueen? Eller vadå? Felhörning. Karin har blivit större än antalet deltagare i kyrkan. Karin har blivit större. Karin. Lena. Va? Vad tror ni det ska vara? Vilket ord är fel? Repliken är, kören har blivit större.